heter Filip Bergman. Känns som guldkalven i affärskretsar. Och var hittar man honom? I bakluckan på en bil uppe i Bergsjön. Filip Bergman, Thomas Bonetti, Sanna Kägler startade nätpokerbolaget Cyberdealer. Alla tre blev multimiljonärer omgående. Är det en höst? Vad är det som har hänt? Filip är död. Vi måste gå till polisen och berätta. Nej. Nej, Sanna. Vi kan absolut inte gå till polisen. Det har varit en rätt tuff vecka för oss gamla cyberdealer-kompaner. Vad skulle hända om ni inte betalade? De skulle döda oss.